Oh,
fill a mille vie. Äntligen att äntligen ta slut. Thank you.
Thank you.
Och aldrig vill man gå in, fast en snö bildas i utandningen. Armar som håller dig hårt och mjukt, och som inte vill ligga, och inte du heller. Elektricitet mellan två kroppar, som strålar mellan dem genom ett helt rum. Till exempel en julafton eller en skolavslutning. Och det här har ni ännu gjort tillsammans. Kärlek finns, och jag älskar dig.